God morgon. Alltså, ja, jag ser väldigt risig ut, men jag vaknade precis. Klockan är 09:30 och jag hörde att det plingade till i brevlådan, om man ska säga. Och jag sprang dit och mitt medel som jag har beställt har äntligen kommit, för att jag ska ta ut mina extensions och jag ska klippa mitt hår. Alltså, jag är jättenervös, men det ska bli skitkul. Så jag ska helt enkelt ta ut mina extensions och klippa mitt hår. Typ hit till typ nyckelbenen idag. Jag hade den längden, jag minns inte när det var, men det var ju sommaren 2019. Men sen så fortsatte mitt hår att växa och blev till den här mellanlängden. Och jag visste inte så här riktigt vad jag skulle göra med det, om jag skulle klippa det kort eller ifall jag ville ha att det skulle vara längre. Så därför satte jag sen i löshår, så att jag kunde bestämma mig och så att jag liksom hade en rejäl längd liksom. För det var som sagt en mellanlängd och jag kände så här att nej, men det är snyggare om jag har det längre och det är snyggare om jag har det kortare. Men jag måste bara bestämma mig vilket av det jag vill ha. Så att nu har jag haft extensions ett tag och levt ut det, så att säga. Och jag känner att nej, men nu har jag testat det och nu vill jag testa det korta igen, helt enkelt. Och eftersom att det inte riktigt fanns några tider när jag ville ha det hos frissan, det fanns typ nästa vecka eller någonting, men jag bara nej, jag gör det själv. Så därför har jag beställt från Pose Hair. Det är också typ av extensions, men jag läser att det här medlet kan man använda till hair talk också, som jag har. Det här är helt enkelt en tape remover, det löser upp typ limmet så att jag kan ta ut mina extensions. Men är det så att jag känner att nej, this was a bad idea, då kan jag ju sätta i mina extensions igen. Men det har jag ingen plan på just nu. Generellt tycker jag väl att jag passar bättre i kort hår, men jag tycker att det är kul att ha långt också, för jag gillar att greja med det liksom. So that's the tea. Och jag har ju liksom inte tvättat mitt hår på så många dagar nu, för att jag har ju väntat på att det här medlet ska komma. Och jag känner så här att det är ovärt om jag tar tvätta håret om jag sen ska tvätta det ännu en gång med produkter för mitt korta hår. Så var beredd på lite fettigt hår, men jag tror att det har nog de flesta redan sett i sitt liv. Så jag ska nu helt enkelt ta och ta ut detta. Hjälp, jag är faktiskt lite nervös. Oj, Alfons. Så jag ska helt enkelt ta fram stativet. Och sen är vi good to go, helt enkelt. Jag har faktiskt inte en plan, om jag ska vara ärlig. Det är nu man behöver Mikael plan. Men jag, han är ju inte närvarande just nu. Jag har hämtat mig, men Alfons, kan du sluta? Jag har hämtat mig ett glas juice för att göra den nervösa tillvaron lite trevligare. Okej, okay. Jag vill bara få det här gjort nu, för jag vill tvätta mitt hår. Jag har inte tvättat det på så många dagar, men det är dock bra för håret, så vi ska inte klaga för mycket. Men så jag tänker det här, att jag ska ta ner en slinga i taget. Här har vi en going. Och sen så, jag tycker att vi tar ner någon slinga i taget på vardera sida, så att det inte blir för rörigt. Och så sätter jag upp resten i en klämma bara. Då är det väl bara att sätta igång den här festen. Jag tar att man bara gör lite så. Gnugga kanske lite. How do I know? Det luktar verkligen som handsprit. Nu blir jag ju lite rädd. Jag vill verkligen inte använda för mycket nu, så att när jag har typ halva året kvar så har jag inget medel kvar. För nu har jag väntat på det här medlet ett bra tag och nu vill jag ha ut det här. Jo, men titta, här kommer det ju. Där kommer en del. Det var ju inte så svårt. Och Alfons, du behöver verkligen inte leka med toarullarna, men you do you. Det kanske nu man ska vara glad över att man har långa naglar, så man får ut den här skiten. Ja, de här nederdelarna, hjälp var de sitter. Jag tänker nu så faktiskt att jag tar en hårnål och så här sätter ihop dem med varandra, så att jag vet vilka som var par med varandra. Det här kommer ta ett tag, har jag nu insett, men det skulle jag väl ha tänkt på redan från första början. Men, you know, I am not that clever.
Vad jag tänker med de här, vad ska man säga, tejpbitarna, för de sitter lätt kvar i håret. Och vad jag vet som tidigare är att hårolja, det löser upp limmet skitbra. Så att jag tänker att jag ska spara på medlet som jag har köpt och fokusera på att få ut hårslingorna med det. Men sen ifall det är en tejpbit kvar, då låter jag nog den sitta. Så att jag kan sätta in med en hårolja, för jag vill som sagt inte ta slut på den här lilla. Nej, det händer inte. Alla extensions och alla tejpbitar. Åh, vad det var jobbigt med de där himla tejpbitarna som inte ville lämna min hårbotten. Men mitt hår är otroligt kladdigt nu och oljigt för att jag har använt både medlet och en hårolja. Och nu hittar jag en till tejpbit. Skit. Det känns bra i alla fall. Det är alltid så att när man har såna extensions, så är det ju så att vanligtvis så har man ju ett naturligt hårfall. Alltså man tappar ju hår naturligt. Men när man har såna här extensions så är det ju så att håret som man tappar, det sitter ju kvar i ens extension. Vilket då gör att det känns som att man tappar jättemycket hår när man tar ut de här. Trots att man är försiktig. Men det är ju egentligen det håret som man skulle ha tappat naturligt. Men det sitter kvar i fästena. Och nu fick jag ut den här. Oh, vad skönt. Nu är det då dags för fas 2. Och det är att klippa det här. För att det är ju otroligt så här, mycket tunnare här nere. För att när man har extensions så måste man tunna ut håret så att det blandas in med ens extensions. Och jag tycker inte att det är snyggt att ha det så här. För att det, liksom, det ser ju inte så friskt ut. Så jag ska nu ta och klippa. Plus att jag ville ha det kortare också. Så att det var ju givet. Och jag vet att när jag var yngre och gjorde såna här videos när jag klippte mitt hår, då tog jag fram allt hår här. Och det blev faktiskt väldigt jämnt, tror det eller ej. Så jag tänker att jag kör på det nu också faktiskt. Och håret, det ser verkligen så mycket friskare ut när man klipper till håret. Jag tar ut det nu en gång och ser hur det ser ut. Okej, vi kan fortfarande klippa mer. Ja, nej, vi kan klippa lite till alltså. Mm, jag tror faktiskt att jag låter det vara så här nu. För att det kommer ju fluffa upp sig sen när jag har duschat. Just för att nu är mitt hår så himla platt och livlöst och kladdigt. Men jag tycker vi kör så här. Det blir bra. Skönt, det gick ändå rätt fort. Nu har jag äntligen fått min dusch som jag har velat göra i flera dagar nu. Alltså det är verkligen den känslan när man får göra så här genom håret. Och bara schamponera och... ja, så härligt. Och här har vi längden nu. Jag klippte lite till. Och jag har lagt lite produkt i håret. Och nu ska jag tänka ta och föna det här. Och sen ska jag slänga på lite smink. Så får vi se också hur det blir. Jag är skittaggad. Ja, min volym har återvänt. Alltså det blir ju så att när jag har extensions så blir håret väldigt nertyngt. Med tanke på att man har liksom extensions. Plus att det är väldigt mycket så det plattar ner liksom. Men ja, här har vi det. Mitt volymiska hår is back in business. Och längden blev bra. Kanske att jag går in och klipper lite om jag... känner för det. Alltså det är lite så. Man får känna lite på det.
under dagarna som kommer. Och är det någonting som är ojämnt så får man klippa till det. Känns ändå bra faktiskt. Här har vi det färdiga resultatet. Och alltså jag är svinnöjd ska jag säga. Jag tror att det kommer ta några tvättar för mitt hår att vänja sig med den här nya looken. För att med extension som sagt så blir håret väldigt nedtyngt. Så att det gäller att håret får vänja sig. Plus att det är nya produkter nu som jag inte använt på väldigt länge. Jag tycker i alla fall att längden blev jättebra. Just att jag lockade upp det så blev det lite kortare. Så att jag tror jag gjorde en perfekt klippning. Inte för kort. Så nu är det för mig att vänja mig med det här. Men... ja, ni får gärna ta och säga vad ni tycker. Ta gärna och tryck en tummen upp om ni tyckte att det här blev fint. Och ta gärna och kommentera vad ni tyckte också. Ja, nej men ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!